Anders Klingberg, välkommen. Anders, du är 36 år, debutant och har ingen tidigare scenerfarenhet. Nej, men ända sedan jag var barn så har jag drömt om att få stå på scenen och ja, då inom musikal. Okay. Jag älskar sång och dans, men har väl alltid känt mig väldigt sådär, hindrad av min sjukdom som jag har. Ja, just det. Du är alltså spetälsk. Mm. Sen födseln. Och jag tänkte framföra ett nummer som heter Fame ur musikalen Fame. Varsågod, Anders.